Hej och välkomna till Dennis Larssons kanal. Idag tänkte jag att vi ska göra en smörgås. Så här ser den ut, nu har jag inte gjort färdigt den. Och så har jag gurka i också här. Så nu har jag lagt till de här gurkorna. Det här kommer bli väldigt gott. Så, och så lite varm och boj här. Jag ska ta och stänga om ljudet. Nu är mackan klar. Nästan här. Så, då tar man den här smörpaketet. Den här. Man ska bre mackan med osten här. Nu har jag lagt till osten här. Så gör man så. Så där. Så att det smetar ner hela grejerna så att man får den här bra. Klack. Lite varm boj. Klack. Men vi hörs om en stund. Hej. Nu ska det bli gött med smörgås. Så nu ska jag ta en bit på de här med gurka och skinka. Så ska vi se hur det smakar. Väldigt gott med de här. Mm.